till ära här. Gud är här, jag är här och min lägenhet är äntligen här. Jag flyttar in idag, det är därför det ekar, för det är helt tomt här inne. Så nu det enda som står här i lägenheten är min säng. Och jag är, alltså vet ni vad, jag är så nöjd. Det ser dock ut som att det här har varit en mordplats i natt, för att, jag ska visa er. Allt är inplastat. Så att just nu lever jag i den här lilla lägenheten. Och eller jag lever ju inte än. Jag flyttar alltså in idag. Så snart kommer grabbarna flytta igen med mina grejer. Jag väntar här hemma tålmodigt. Så sen är det bara att börja packa upp. Men nu ska jag berätta. Det låter lite för bra för att vara sant om jag ska vara ärlig. För att idag kan inte jag riktigt packa upp. För att jag har inte garderoberna färdiga. Jag har inga stänger. Jag kan egentligen inte packa upp någonting. Men jag kan i alla fall skjuta in lite lådor i min garderob där. Så det känns i alla fall skönt. Jag kan stoppa in typ lite tallrikar och sånt i köket. Men jag kan inte börja använda köket än, för att jag väntar fortfarande på marmorskivan. Och har man inte bänkskivan, då kan man inte sätta fast diskon. Man kan inte sätta fast kranen. Så egentligen har jag ingenting. Det var, ja, jag vet inte varför jag sa att det var en så bra dag. Men ni fattar. Och sen ska jag visa även badrummet. Det är ju inte heller klart någonstans. Jag vill fan inte ens en toa. Nej. Men den kommer imorgon i alla fall. Så toan och allt kommer imorgon. Det enda som inte kommer gå imorgon, det är att jag kommer kunna duscha allt imorgon. Jag kommer kunna gå på toa, tänker imorgon. Men det jag inte kan göra imorgon, det är att tvätta händerna. Där blir det. För att den blandaren kommer den 22 januari, så att det tar lite tid och så att säga. Men annars är the day is here, mina damer och herrar. Let's sätta igång. Nu sätter vi igång. Let's do this. Och lägga i påslakan i sitt täcke. Alltså det finns typ inget som bara så här, som man typ nästan heller betalar för att slippa. Hata det här. Jag är ju fan upp. Kan man be flyttgrabbarna även göra det här? Skulle ni kunna bädda min säng? Ja, varför inte? High five på den. Då sätter vi igång då. Hur fan. Perfekt, vi kan ställa den där. Grymt. Går det bra? Verkligen att mina grejer börjar komma in. Alltså grejen är, det här känns så overkligt. Och nu ska lite av grejerna ner i förrådet och vissa grejer ska vara kvar här. Till exempel mitt betongbord kommer vara kvar här ett tag, men jag letar efter ett nytt matbord. Jag vill ha något i trä, tror jag. Jag kommer köpa nya matstolar. Säger man matstolar? Köksstolar? Ja, skitsamma. Stolar av mat. Ja, tråkigt jävla skämt. Så jag kommer ändå ställa in lite gamla möbler här bara tills jag hittar nytt liksom. För jag känner också så här, det är ingen hets med att köpa nytt. Så känner jag, det är fan inte hets. Man får inte hetsa sånt här. Nej, för då blir man punk och det är jag just nu. Ja, tillbaka i studion. Det bör ju ändå gå framåt här. Jag står ju mest här, jag pratar i telefon, jag sitter i telefonkö. Men de bär på, grabbarna flyttar. Så att allt är frid och fröjd, allt är som det ska, så att säga. Nu ska vi bara få upp toan och allting, så att jag har en fungerande toa. Vi måste få en fungerande dusch. Men duschväggen kommer komma om typ en månad. Och även blandaren till den här, alltså där man tvättar händerna, kommer komma. Alltså, kranen heter det kanske. Den kommer komma en månad. Duschväggen kommer komma en månad. Men jag ska i alla fall få en toa. Thank God.
till höger. Min är till vänster. Men då har du trivs här? Ja. Har du trivs bra i det här huset? Ja, det har jag. Fan, jag har haft lägenhet här i 20-hastan. Vet du varför morsan? Båda har ju gått. Oskar, berätta om hur det är att jobba på Grammar och Fritz. Underbart. Underbart. Älskar varenda dag. Speciellt när det finns någon hiss. Det är bästa. Nej, fy fan vad jobbigt. Alltså, kan jag inte börja nu? Ja, jag åkte på det här om dagen. Alltså. Vi började klockan 3, kom fram till klockan 7 och så... Ja, men det är 4 trappor ute. Nej, men alltså, jag har inte gjort det. Då hade jag sagt, vet du vad du får göra nu? Jag har inget val, eller? Gillar ni ett jobb? Alltså, det är ju... Det finns ju jag kommer inte säga någonting om det här spelas in. Ingen kommentar. Det är bara det i kameran. Men jag gör såhär, jag fortsätter filma och så kan ni börja fortsätta bära. Ja, exakt. Fan vad smart det är. Jävla geni. Ja, jag kan också filma. Nej, nej. Det här tar vi ner, vi ställer över här. Vad var det här då? Det är lite presenter. Det är lite presenter. Ta ner till mig. Ja, det är viktigt. Vad är det bästa ni kunde komma med? Kanske ett sentimentalt värde, vad vet vi? Ja, det kanske är en bra tvättpåse faktiskt, en bolle. Resten slängning. Alltså, blev jag någon som flyttar? Ja, du gav mig ansvaret, det här är min blogg nu. Det är bra. Tja, välkommen till Elias värld. Idag flyttar vi in i en ny lägenhet. Tillsammans. Ja, äntligen. Hur är det på det stora steget? Var är den andra filuren nu då? Jaha, ja, ska du klaga på min våning nu? Absolut inte. Nej. Jag klagar på att jag ska flytta nu. Ja, exakt. Det är nu stjärnan har flyttat in. Det är samma, hejdå. Så, redan var den bästis i huset. Men tyvärr flyttar han ut. Så. Jag bärde upp en påse. Redan slut. Alltså gud, det här blir ju inte bra. Jag är helt slut. Jag förstår inte hur ni kan ha det här som jobb. Alltså jag är liksom redan trött. Men du, vad tycker du om lägenheten? Jag har ju bytt upp mig, det måste du väl ändå säga. Ja, garanterat. Eller hur? Det är mycket bättre skick. Alltså. Ja, mycket bättre skick. Det är det inte. Jo, du totalt renoverat den här så att det hoppas jag verkligen. Det luktar ju verkligen inte. Jo, det luktar verkligen nytt golv. Ja. Bra jobbat hörni. Tack så mycket. Ja, jag med. Jag har inte gjort så jävla mycket. Men nästa gång jag flyttar, då ses vi igen. Ja, absolut. Härligt. Mitt i lägenhetskaos så ska jag nu gå till Farro på Serenity och färga håret. Alltså, äntligen känner jag bara att min utväxt är grå. Dassig. Ja, det var inget sexigt här inte. Så nu går vi till Farro och färgar igenom mitt hår. Serenity, welcome. Nej men tjena. Men här är du här för mig? Klockan är 5 eller? Jalla, sätt igång, håll käften. Nu kör vi. Ja, nu kör vi. Vad gör vi då förresten med mitt hår? Nej men, vi pratade ju sist. Din utväxt, den är för jävlig. Du, den är för jävlig. Den är grådassig. Nej, den lyser igenom. Jag vet, alltså ni som inte visste det, jag är ju egentligen blond. Jätteblond. Ja, hej. Tillbaka i studion. Men jag funderade på om vi skulle avfärga, men vi ska inte göra det eller? Inte idag. Nej, du ska färga. Du bara, jag har inte tid. Nej, jag har inte tid faktiskt. Nej, jag fattar. Nej, jag har inte det. Då kör vi svart. Jag behöver typ så här flera timmars uppbokat. Jag fattar. Så det kan vi göra till nästa gång. Jag funderar i alla fall på att avfärga och bli lite brunhårig. Vad tycker ni om det? Du har ju dock sagt att jag inte blir varm, eller kallbrun. Du kommer bli varm. Vet du varför? För du har varit svarthårig så pass länge. Det är därför jag undviker att dra ut på längderna, fattar du? För att inte tillsätta mer pigment. Men vi gör inte det nu heller. Nej, vi gör inte det nu heller. Vi gör ju bara botten. Mm. Och som jag sa när jag förändrade sist, det är ju lite ljusare på vissa längder och det är skitbra. Kan inte du åka såhär till Bali typ i 2-3 månader? Jo men absolut, om du vill sponsra mig med en resa dit så kan vi sätta igång på en gång. Du, apropå det. Ja. Behöver inte ha med frisör. Det är så jag också känner att jag måste. Ja. Jag behöver visst med mig dig på vissa resor. Så företagen ni jag jobbar med, om jag behöver en stylist. Jag kan ställa er också. Du bara, jag kan tänka mig att ställa upp på åka till Mexiko. Inga problem, kan jag ta med mig barnen? Absolut, hela familjen. Älskar vi, ska på familjen. Du, har vi någon mat här eller? Jag vill ha kaffe. Ja, kaffe kan du få med mjölk. Ja, extra skummad mjölk vill jag. Snygg rumpa faktiskt. Tycker du? Det hänger efter kvaliteten. Håll käften. Ja, hänger. Men vadå, kakor fanns ju här sist. Tjena! Men
Jag orkar inte. Hon vinner efter kakorimon. Har vi ingen mat? Alltså. Ska du gå och köpa kakor då? Nej. Det kommer din kaka. Nej! Se till att ha tanten. Han hade lite rårig kaka. Jag älskar när han sa. Jag kan vara din kaka och kunden framför. Hans kund framför Faro. Så ut så här. Ja, ta inte nu med dina händer, det är svart. Ja, du ska blanda också. Okay. Nej, det får jag göra själv. Ja, tack. Ska vi gå upp nu eller? Jag vill ha mjölk i kaffe. Här, mjölk. Jaha. Nu du. Det här är lyx. Kan jag bara bli rik så att jag får köpa dig? Ja, men vet du vad? Du kan få köpa dig, du kan få lite kubik till Dubai. Ja, ja. Alltid jag vill köpa dig bara och åka till dig varje dag så att du kan göra mig så vacker. Du får det. Men du har inte tillgång till min garderob så vet jag tillgång till din. Ja, det är den. Men det var ingen bra deal för mig. Jag köper dig min hela. Äntligen dags att skölja ur. Och du, nu är du jävligt noga med att skölja ur färgen. Jag är alltid noga. Nej, det är du inte med mig. Håll käften. De som hör vår relation tänker nog bara så här. Gud vad ni är otrevliga. Ja. Men det är ju kärlek. Det är det faktiskt. Det är för kärlek. Så jag vill inte veta av att jag går härifrån den mössa idag. Nej. Du är med på det? Jag är med på det. Jag älskar att jag plötsligt blev frisör. Ja, alltså varsågod, du kan få färga själv och betala dig. För då hatar du mig? Nej, absolut inte. Bara lite grann. Nej, så länge du gödde mig med ditt godis så är det bra. Ja, jag måste fan få nytt. Ja, det Candy people. Ja, faktiskt. Nya smaker. Violskum vill jag ha den här gången. Känns vattnet bra? Jättebra. Och du har massage? Ja. Oj. Nej, jag hatar när någon drar i mitt hår. Jag drar inte. Men jo, det är exakt vad du gör. Måste vi bli osams idag också? Nej, jag vill inte det. Jag tycker om dig, Klara. Jag gillar dig också faktiskt. Jag gör fan det. Ja, jag gör också det. Men... Tack för senast förresten. Tack själv. När du körde mig. Alltså, hur gulligt. Jag älskar vår destruktiva relation. Först är det hat och sen bara, jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag vill inget annat än vara med dig. Snälla, Klara. Det är så här långt och fint. Det lär ju förstöras efter att du drar i det. Nej, sluta nu. Du är så negativ. Positiva tankar nu. Positivitet. Okej då. Ja, nu kör vi. Ja, nu kör vi. Oj. Oj. Vad gör hon reklam för? Med rumpan. Nej, men det här blev tjusigt. Det här blev jättebra. Kan jag få dina skor? Nej, det får du inte. Eller vet du vad? Du kan inte få dem, de är helt missfärgade. Ja, ge mig dem. Ja, nej men tillbaka till håret igen. Nej, vänta. Jag är högerhänt. Så ja. Alltså att gå från frissan med nyfönat hår. Jag vet att jag pratar om det här typ i varenda vlogg, men alltså nyfönat hår och spray tan, jag kan inte leva utan det. Alltså det är så här, jag måste ha det helt enkelt. Vet ni vad, nu ska jag faktiskt tillbaka till lägenheten, fortsätta packa upp mina grejer. Jag kan inte packa upp så mycket än eftersom badrummet inte är klart. Bänkskivan är inte på plats. Jag kan inte packa in grejer i köket än. Men jag ska i alla fall gå tillbaka och plocka upp det jag kan. Så jag säger faktiskt tack för idag och vi ses om några dagar och då fortsätter vi flytta in tycker jag. Så det här var allt från mig idag, vi ses om några dagar.